in the buzz and thank you.
applådera, och det kan vi väl kalla Reinfeldt för. Nästa artist är jag också kär i, jag är kär i många. Han har förflutet som boxare. Och varför vi placerar honom här efter den här fantastiska uppvisningen av Kajsa Grip, det är för att han är kanske den som har betytt mest för alla oss lite yngre generationer. Vad det gäller för kraftmusik. En riktig proggare, född 46 på Själby gård i Kalmar. Ja, där hade vi det. Bollkonstnär, Fred Åkerström stipendiat, Cornelis Vreeswijk stipendiat. Hur många skivor har han gjort? Who knows? Stor applåd för Ola Magnell!